Välkomna ombord det här visningen av Kära Sands camping och nöje. Vi blickar ut här över Åsnen. Vi ser bryggan där den berömda gäddan finns. Och vi tittar ner här så ser vi stranden som är för allmänheten. Kan hyra kanoter. Reception och till vänster där så ser vi då själva danspalatset där vi har... Och puben ser ni också. Vissa dagar, en solig dag, så blir det riktigt mycket folk här. Speciellt på helger då ju. Vi har ju nu sånger vid Åsnen exempelvis. Kommer mycket folk. Nu är vi uppe på 100 meters höjd ungefär. Och tittar ni lite grann här och lutar åt vänster. Så här ska vi se. Så kan ni se, där har vi vänt. Här är alltså själva ingången vi ser längst ner. Och vi glider. Och så säger vi, jag kan flyga, jag är inte rädd. Tillbaks landar vi lite fint så. Där är jag. Tack så mycket.